Smurf! Har du något kvar? Skämtar du då? Okej, Jag jobbar ju utomhus hela dagarna. Jag har inte tid att stå så här. Issa! Filma vad gör du bara? Jobbar på brända. Vad jobbar du med då? Smurf! Smurf! Vad jobbar du med? Ja, men då kan du jobba. Slipa stegen bara. Vill du ha en stol eller? Ja, jag är klart Det är väldigt sällan han inte står mot husfasaden bara. Ja, det hade ju inte... Det är lite fel håll. Hej mamma! Det ska inte stå upp, det ska bara ligga så här och pulsera. Det ska alltid stå. Det ska alltid stå. Det är konstant erektion. Det kan aldrig stå. Så är det. Nej, vad jag var. Och så får du försöka lösa... Får du försöka lösa Det är verkligen bara, nej, jag är bara glad för det här. Ja, du vet. Lite så här. Hej mamma! Jag är nykter idag. Där var det. Det ser rätt gött ut så här. Kan han se Jocke? Ja, men vad är det? Han ser jättebra. Det är till.